lite problemlösning. En summa pengar ska fördelas på följande sätt. Billy får 500 kronor mer än Emil. Frida får tre gånger så mycket som Emil. Så om vi säger Emil får en del, alltså x ser vi. Så Emil. Jätteviktigt att ni måste ge namnet på era variabler. Så för Emil är det x. Och det ska vara Billy. Billy ska få 500, 5000 mer än Emil. Så där är Billy. Och sen Frida skulle få tre gånger så mycket som Emil då. Frida. Hur mycket pengar får Billy om man ska dela på 20 000? Okej. Så har vi, om vi adderar allting den här nu då, så får vi 5x addera med 5000. Så om de ska fördela med, de ska dela på 20 000, så 5x addera med 5000 är lika med 20 000. Så tar vi båda led med 5000. Så den här 0 har vi 5x är lika med 15 000. Dividera med 5, dividera med 5. Så har vi x är lika med 3000. Det här är ju Emil. Men för att få Billy, 5000 och därmed 3000, då får vi Billy, som är 8000 då, om man säger så. Hur mycket får Frida om man ska dela på 40 000? Så har vi, om vi samlar allt igen, 5x är därmed 5000 är lika med 40 000. Så tar jag igen med 5000. Så har vi 5x är lika med 35 000. Dividerar vi med 5 med 5, så har vi x är lika med 7000 kronor, pratar vi om här allihopa. Kronor. Det här är också kronor. Okej, det här är fortfarande Emil. För Frida nu då, Frida. Så 3 multiplicerar med Emil, det är 2000, 7000, förlåt. Det är 21 000 kronor.